Sveriges statsepizootolog är ungefär som djurens Anders Tegnell. What? Ja, typ. Statsepizootologen har som uppgift att hålla koll på allvarliga och smittsamma sjukdomar som drabbar djur. Varifrån sjukdomarna kommer, hur de sprids och hur de kan botas. Sveriges statsepizootolog heter Karl Ståhl och han jobbar på en myndighet som heter SVA, Statens veterinärmedicinska anstalt. Och nu i coronatider så har några djur på zoo blivit smittade av corona. Och då är det till exempel hans uppgift att försöka lista ut hur man ska minska spridningen mellan djur och människor.